Hur är det att resa till en plats som slitits sönder av krig? Jag åkte till Tigray i Etiopien för att ta reda på just det. Här dog upp till 600 000 människor mellan 2020 och 2022 under landets inbördeskrig. Det är hundratusentals på flykt, det är tusentals döda. The Tigray War was one of the bloodiest civil conflicts this generation has seen, with 1,000 people dying every day. Overall, it's thought that 600,000 people lost their lives. It is, according to the UN's aid chief, the worst food crisis anywhere in the world in a decade. Kriget beskrivs som ett av 2000-talets allra värsta, där båda parter står anklagade för flera krigsbrott och brott mot mänskligheten. Ändå är det förvånansvärt få som har hört talas om det. Detta gör att berättelserna från folket i Tigray blir ännu viktigare. They say conflict, but it was not conflict. It is totally a genocidal war. But what about the houses? Like, did they go to people's houses? Yeah, and every people's house. They knocked and they found a young people and they shoot even elders, children. People gathered here to defend this church. 1,500 were killed. So that's how the massacre happened. Nu har det gått flera år sedan kriget tog slut och stora delar av Tigray är därför säkra. Det innebär att jag också kan besöka turistmål som de svårtillgängliga kyrkorna i bergen. Mind your step, you know. You're not responsible for what you're doing. Ja. Det är så jävla pinsamt om jag ramlar och slår mig nu. Man är ju ganska död om man ramlar ner här. De över 1000 år gamla kyrkorna blickar ut över Tigrays fantastiska natur och är bara tillgängliga genom riskabel klättring. Och i städerna får jag ta del av kulturen. Very colorful. Och en av de vackraste religiösa ceremonierna jag någonsin sett. Wow. Jag vet knappt vad jag ska säga. Vilken resupplevelse. Om ni tycker om mina äventyr får ni gärna gilla, prenumerera och lämna en kommentar. Jag har tagit mig till Axum. Det är en stad som ligger i Tigray-regionen i norra Etiopien. Här bor nästan uteslutande tigrianer och istället för landets huvudspråk amhariska har de flesta tigrinja som modersmål. Samma språk som man talar i grannlandet Eritrea. Tillsammans med min guide Haffa ska jag utforska allt staden har att erbjuda. Men innan vi kan göra det måste vi gå igenom de fasansfulla sakerna som hände här under inbördeskriget från 2020 till 2022. Och för att man ska förstå allt måste vi backa bandet. Allt började när Etiopiens regering ställde in valen under pandemin. Detta mottogs inte väl av styret i Tigray som trotsade beslutet och höll egna val. Den här politiska instabiliteten eskalerar sen till väpnade strider under hösten 2020. Och efter bara några veckor hade det urartat till ett fullskaligt krig där även Eritrea och lokala miliser klev in på regeringens sida. Amnesty International is calling it a horrific tragedy. Scores and possibly hundreds of civilians have been stabbed and hacked to death in the northern Ethiopian region of Tigray. Uppemot 600 000 människor tros ha dött innan striderna upphörde 2022. Oberoende människorättsorganisationer och FN-organ har kunnat slå fast att båda sidorna står skyldiga till krigsbrott, utbrett sexuellt våld och tortyr. So I've investigated sexual violence in a variety of conflicts, and our findings in Tigray are amongst the worst that I've come across. The scale and the gravity constitutes war crime. Under åren rapporteras det också om flera massakrer. En av dem skedde precis här, utanför Lady Mary of Zion-kyrkan. Detta är en av Afrikas heligaste platser och sägs vara där Guds 10 budord är bevarade. This church is very important. This is the place where the first Christian church in Africa was built. Som Haffa förklarar har kyrkan en enorm betydelse för landets kristna, men kanske framförallt för lokalbefolkningen. Så när fientliga trupper försökte storma den och stjäla dess skatter
samlades flera tusen människor här för att beskydda kyrkan. How many people came? More than 3,000 people came here. Really? Yeah, and like 0.5%, like 1,500 were killed. So the thing they said is, you can only go in the church if we are dead. So they start to kill, but after they knew they cannot kill everyone, they quit it and move it to different place. Yeah. So that's how the massacre happened. Men det stannar inte vid morden. Trots att en värdebegravning är helig här förbjöds folk från att hämta sina anhöriga. Kropparna lämnades på gatan för att ruttna framför dem som överlevt. So the bodies were left on the ground for a couple of days. Oh, really? Yes. Oh, it must have smelled in the entire city. Yes, and even in the second day, some people, were trying to take the body and bury them in the church, and they got killed as well. So, really? Yes. So the bodies were left, and some part of the bodies were eaten by animals like hyenas and different animals. Was there any national outcry, or did it become a big? No, because no media coverage were, so we were under siege. Nothing was reporting. No one was reporting what was happening here. Det är viktigt för kontexten att förstå att Aksum och andra delar av Tigray var belägrade under stora delar av kriget. Tillgången till internet och telenätet ströps och utländska journalister var portade från regionen. Rapporter om massaken tog flera månader att komma fram. Och det är bara via vittnesmål som Haffas som vi kan börja förstå vad det är som har hänt här. I was trying to go to my home and I heard so many gunshots everywhere. You must have been very scared. Yes, yeah. Tigrays befolkning levde under svältliknande förhållanden under kriget. Enligt FNs livsmedelsprogram var hela 47% av Tigray i desperat behov av mat under krigets sista månader. Och när Aksum var belägrat fanns det en enorm brist på mat och grundläggande medicin. It's nothing to eat, nothing to drink, no internet, no transports. So, but we just even eat, just to live. Really? Yeah, even cactus on the mountain. Were people starving? Yeah, starving, and we eat. There are some fruits, local fruits like this. We pick the fruit and we eat, so we spend the time like this. Yeah. Det här är Haffas vän Futsum som berättar om belägringen. Han vittnar också om hur soldater gick från dörr till dörr och skoningslöst mördade folk framför sina familjer. But what about the houses? Did they go to people's houses? Yeah, and every people's house. They knocked and they found young people and they shoot even elders, children and women. Did they do that after the massacre? During the massacre, even in the evening. Yeah. And also in the early morning. Och det här är Haffas vän Getachew. Han tycker att man ska lämna politiken åt sidan och istället fokusera på att det alltid är vanligt folk som får lida under politiska maktkamper. When I talk personally, I'm not a politician person, but I'm just Tigrayan. Since I'm Tigrayan, I have been affected by this war. I have lost a lot of friends, family. Han säger också att världen inte gjorde tillräckligt för att hjälpa befolkningen och menar att de som beskriver inbördeskriget som en konflikt dansar runt den korrekta beskrivningen. They say conflict, but it was not conflict. It is totally a genocidal war. Haffa och hans vänners vittnesmål är bara ett litet urval från alla tusentals fruktansvärda historier. Nu har det gått flera år sedan kriget tog slut, men innan vi går vidare måste jag visa hur händelserna fortfarande påverkar folk än idag. Här ser vi ett av många flyktingläger för de nästan 1 miljon tigrianer som inte kan återvända hem än. Anledningen är att stora delar av västra Tigray fortfarande är ockuperade av styrkor från grannregionen. Och även om ett fredsavtal skrevs på för flera år sedan kan det vara livsfarligt för dem att återvända. Just här bor över 6500 människor på en relativt liten yta, enligt byäldste Father Akullum. It's very difficult living here. So no aid, no medication. People are starving. Many people are begging for little pennies in the town.
Yeah. So it's so he said I don't call it life. So it's like it's a silent death. So he's saying I'm dying. So I eat twice a day. So that's only 2 bread. Efter att vi tackat Akullum för hans känslosamma vittnesmål går vi in i en av lokalerna som över 30 pers bor i. I ett av rummen träffar vi Amleset Amaha. Hon bor här med 9 andra familjemedlemmar och berättar att det är en daglig kamp att hitta mat då nödhjälp bara kommer en gång i kvartalet. So we eat from the aid coming from for the once in 3 months and from relatives who come here to visit us. But yeah, I mean, like they don't have nothing for tomorrow, so they will see. They will see what happens. What will happen? Yeah. Yeah. So like normally people save something for the other day, but here it doesn't work like that. So. Ja. Riktigt tung och gripande berättelse. Det som jag ständigt har i mitt bakhuvud också är att det är 1 miljon människor som har blivit displaced, alltså som inte kan bo kvar i sina hem, och bara att jag får höra att det är typ 6 000 personer som bor i de här under sådana förhållanden här i området känner mig, alltså man kan typ inte hjälpa till. Klart jag kan ge pengar till så hon har mat för några dagar och sin familj, men sen tänker man att det är 6 500 andra personer som är i exakt samma situation. Riktigt hjärtskärande. Efter lägret tar Haffa med mig till centrala Axum för att visa mig andra delar av staden som inte handlar om kriget. This is our center, Axum's town center called Piazza, and as you can see it every Saturday we have this kind of basket market. Very colorful. Very colorful. Enligt Haffa är korgmarknaden ett tydligt tecken på att vardagen återvänt till Axum. And as you can see the local women display their baskets on the ground. Han berättar också att kvinnorna som säljer korgarna ofta går i flera timmar från landsbygden för att komma hit. Och pengarna de får in från försäljningen går nästan alltid till att köpa förnödenheter man kan ta med sig tillbaka till byn. Det kändes väldigt bra att avsluta dagen i en positiv ände. Imorgon ringer klockan vid 4 på morgonen. Thank you. Sorry for waking you up. Jag och Haffa ska på en ceremoni där tusentals människor kommer vandra runt i staden tillsammans med en replika av Guds 10 budord. Good morning, Haffa. How are you feeling this early? Good. Yes. Klockan är typ 4:30. Could you tell us about where we're going and what we're gonna see? So now we're going to the St. Mary Diane Church, and the replica of the ark will come out from the chapel where it's kept now, and we will walk all around the church with the ark, and people will light up the candle, dress the white things like this, we'll sing. Yeah, it's going to be a nice procession. Wow. Yeah. So this is unique to Axum. Yes. Riktigt häftigt att gå mot kyrkan här med alla andra, och så hör man så här ekande böner i bakgrunden. Det känns lite kusligt, men det blir dramatiskt kanske. Vi hakar på tåget som leder till Axums stora torg där folk har samlats i en cirkel runt replikan.
Den här ceremonin heter Mehelela och sker som sagt bara här i Axum. Den hålls alltid svintidigt på morgonen i början av månaden. Men eftersom Etiopien har en helt egen kalender med 13 månader står jag här i mitten på oktober enligt vår kalender. Det är därför Etiopien ligger cirka 7 år efter resten av världen. Men det är inte bara datumet som är annorlunda utan även klockan. Här räknar man timmarna från och med soluppgången. Så när min mobil säger att klockan är 6 på morgonen ser lokalbefolkningen det här som dygnets första timme. Hur som helst, bönerna håller på ett bra tag innan prästerna till slut lyfter replikan och börjar vandringen. Det är nu stämningen förändras till något som jag inte var beredd på. Det är inte förrän jag klättrar upp en bit som jag förstår hur mycket folk det är som har samlats. Och jag har svårt än idag att sätta ord på de intensiva känslorna jag hade här uppe. Det var någonting med att se människor enas runt en symbol som så många av stadens invånare dött för att försvara. Wow. Jag vet knappt vad jag ska säga. Vilken resupplevelse. Gick hit utan förväntningar nästan. Alltså, fick bara förklarat för mig att det här sker ganska sällan. Folk tänder ljus typ. Jag är inte ens troende, i alla fall på lipa när jag står där. Bara kollar ut över folkhavet med alla ljus och sångerna som alla sjunger så här. Tillsammans i kör. What's the thing with the kid with the bell? They are letting everyone know that the ark is walking around, you know. Oh. Yeah, so there are some people who sleep near to this area, and it's an alert. Oh, okay. Yeah, so they are telling people the ark is walking around. Get ready, walk with the ark. That's what they are saying. You know. And like, what do you know about this ceremony? Well, like, This is called Mehelela, which means walking with the ark all around the church. You can see many people walking with it and asking for forgiveness. So is that the main thing people are doing today? Asking for forgiveness? Yes. So what they are singing is, please God forgive us for all the bad things we did and stuff. You know. So the main thing what they are doing here is asking for forgiveness. That's what they are doing. När solen börjar titta fram har vi tagit oss tillbaka till startpunkten av ceremonin. Här fortsätter prästen predika medan folk bugar i synk. Right, wow, how far. Thank you for bringing me here. It's a pleasure. One of many reasons to come to Axum. Yes. It's over now. Yeah. We are heading to our home. For sån siesta. Yes. Sova lite middag 6:30 på morgonen. Käka frukost och sova och sen kanske vi ska till ett bröllop om vi hinner. Oh, sure.
Det känns jävligt snyltigt att komma hit och käka egentligen. Men det är väl så det funkar egentligen. Alltså, ja, jag vet inte. So, what should we do? Now we will have lunch. We will have lunch. Yes. So we can just walk in and eat? Yeah, that's what we're going to do now. All right. Ja, bara tanken av att kliva in oinbjuden på ett bröllop och ta mat klia i hela kroppen. Men Haffa försäkrar mig om att det var helt normalt här. Thank you very much. Spicy? What do we have here? So this is what you get served when you go to a wedding. You know, like, the beef. Both meats are beef, Both- right? Yes, yes. And then So one of it is more spicy. so pretty normal food, but the drink here, what is it? It's called suwa oshi. Oh. It's called suwa. It's a local drink. Alcohol? It has alcohol, yes, yes. Is it homemade? Homemade, yeah. All right, dags att testa den här lokala drickan. Jag vet inte om det hörs här med musiken. Ser väldigt aptitligt ut, eller hur? All right, time to try it. Ja, smakar väl helt okej egentligen, alltså relativt okej. Med tanke på vad det är för något. Hade man köpt en öl som smakar så här så hade man ju trott att den var felbryggd typ. Men det är typ som svagt, lite surt, alkoholklingande vin, öl, någon blandning typ. Wait, is this where they get the drink from? Det känns lite mindre nice att det var där i brödrack från en jävla oljetunna typ. Ja, vi hade gärna stannat längre och snyltat mer mat, druckit lite mer hemmagjord oljetunneöl och väntat in att festen drog igång på riktigt. Men det var dags att åka vidare i Tigray mot en av regionens allra kändaste turistattraktioner. Jag pratar om de svåråtkomliga kyrkorna som ligger i bergen. Hit åker jag med tysken Jan som var med i förra avsnittet och den nya guiden Solomon. Salam. Ja, vi är i Hausien när vi har övernattat. En liten mysig stad med mycket liv ändå. Man bara ser hur det vaknar upp på gatorna och det är hästar och djur överallt. Och folk åker runt på sina olika mojänger. Innan jag berättar om dagen så jävla sammanträffande. Jag bara hoppade ut på gatan och filmade lite och pratade med folk. Och så går det förbi en snubbe med en ICA-tröja. Eller alltså ett fotbollslag med typ etiopisk logga. Men ICA och kakelspecialisten som sponsorer. Lite språkbarriär så jag har ingen aning var han fick den tröjan ifrån. Eller varför de är sponsrade av ICA. Men ja. Nu ska vi till 2 kyrkor här i Tigray som är... Jag vet inte hur coola de är på insidan eller sådär, men jag vill verkligen dit för att de är kända och ett turistmål man ska till. Men också, jag tycker det är så jävla häftigt att man måste klättra för att komma dit. Det ska typ vara vertikala väggar som man behöver klättra upp för och så är det typ som ett hål in i bergen med jättefin utsikt. Det ser skitcoolt ut. Någonstans inne i bergen här så finns det kyrkor. Det känns rätt sjukt när man bara kollar in här och ser de här platta, gigantiska bergsväggarna. Lite svårt att tro det faktiskt.
När vi nått bergskanten och gått ur bilen pekar Solomon ut en U-formation i berget. Det är dit vi ska klättra upp. Vi traskar på ett tag genom den vackra naturen tills vi kommer fram till bergsväggen. Här är Jan först ut med att klättra upp. Stegen. Och sen bara mot trädet ungefär. Jan tar sig upp ganska smidigt med hjälp av de lokala klätterveteranerna vars jobb det är att hjälpa turister. Jan, what do you say? Don't look down. Don't look down. Good job, man. It's great. It's nice. Yeah. Is it recording? Yes. Ja, dags för min tur här. Could you tell them I'm okay? But mind your step, you know. You are not responsible for what you are doing here. Ja, ja. Det är så jävla pinsamt om jag ramlar och slår mig nu. Men jag tror jag klarar mig. Ja, som ni ser vill jag testa att klättra helt utan hjälp. Kanske dumt, men det är lite kittlande och skoj. Det är lite läskigt ändå. Nico. Uppe vid kanten kan vi pusta ut och beundra den vackra naturen. Jävla känsla här, alltså det är maffiga berg. Cool ställe att bygga kyrka på. Men vi är inte riktigt framme än. Ja, upp hit ska vi egentligen och så ska vi gå runt kanten på berget här. Jag tror det ser mycket läskigare ut än vad det är. Jag tror man har ganska mycket att stå på. Oh no! No, I currently feel like I cannot make it around the corner. Oh, but I think you have much more space than you think. It's probably like even better than when we walked before, you know. Jan berättar att han har insett att han är mer höjdrädd än vad han har trott. Därför gör jag mitt bästa för att lugna ner honom. When you look out like this, it looks like we are so high up. Ja, vi tar oss upp utan problem och sen är det dags för den sista lilla sträckan. Okay. Det är jättemycket plats här, det är bara att gå. Hade det sett ut så här, alltså det finns ju jättemycket plats, det är bara för att det är det här stupet ner bredvid en som man blir, ja, som man kan bli lite orolig. Det är ju, ja, man är ju ganska död om man ramlar ner här. Men vi är på väg till en kyrka, så jag känner mig beskyddad. Alright, we made it, Jan. Fy fan. Känns som att den är 80 000 år gammal, den här kyrkan. Jävlar, vilken kyrka. Look at this. Abuna Yamata Gö är cirka 1500 år gammal och helt urhuggen i berget. Att ta sig hit har alltid varit svårt och det är precis det som är poängen. Kyrkan ligger här för att fienden inte ska hitta den. Väggarna är täckta av urgamla målningar och kolla bara på den här bibeln. Trots sin ålder används kyrkan fortfarande i gudstjänster idag. Det innebär att lokalbefolkningen gör den här klättringen regelbundet. Every Sunday normal prayer takes place, and every day they have a chapter to read, a daily prayer. So it takes place. People make the climb every day. Yes, every day when men and women did the climb. Wow.
Vi tar oss ner och fortsätter vandringen i bergen. Vi hittar nya krångliga passager med härliga stup bredvid och tar oss upp till en annan kyrka som ligger minst lika krångligt placerat. Litet hål i väggen här bara. Ska se, alltså riktigt liten ingång den här gången. Får knappt plats. Ja, man får vara på sidan verkligen. Själva kyrkan är såklart häftig och mycket större inuti än vad jag trodde. Jävlar vad stort det var. Sverige och kyrkan också. Men det jag tar med mig var att man knappt kunde komma in eller ut och att utsikten från kyrkan var helt fenomenal. Och nere på marken är det nästan ännu vackrare nu när kvällen börjar titta fram. Nu är vi klara här. Nu när solen börjat lagt sig lite måste man verkligen uppskatta platsen man är på. Kolla här också. Det är jävligt vackert. Det ser väldigt unikt ut. Och så kossorna och gårdarna. How are you? Salam. Hello. Ja, jag tror inte man kan få ett bättre avslut på sin resa. Etiopien tog mig verkligen med storm och under 18 dagar känns det som att jag fick en hel livstids upplevelser. Local beer in Turkey, local. By hand, with by home. Not sale, no? Satan, kolla på den här skiten! Fy fan! Det är helt jävla otroligt att få gå runt här med de här söta aporna. Helt fantastiskt. How are you? Stort tack till alla som har fått mig att känna mig välkommen. Welcome! Thank you! Och stort tack till alla som har kollat.